Vi fortsätter att kolla på polynom av olika slag. Nu kallas det för polynom av högre grad och även ekvationer. Det vi vet sedan förut är att en funktion av grad n har högst n stycken nollställen. Och det visar vi till exempel genom att rita upp en andra grads funktion som ser ut så där, har ju två nollställen. En tredje grad som kan se ut så här kan ha högst tre nollställen. En ekvation av grad n har högst n stycken rötter. En rot och ett nollställe, det är ju samma sak. Så det här kan man ju också räkna fram. Man behöver inte rita upp det för att få fram det. Så till exempel här så har vi en andra grads ekvation. X upphöjt till 2 minus 4 är lika med 0. Och det här borde vi klara av att lösa. Vi flyttar. X2 är lika med 4. Flyttar över 4. Vi tar roten ur. Då blir plus minus roten ur 4. Och vi får att x är lika med plus minus 2. Alltså att x1 är lika med minus 2. x2 är lika med 2. Så vi får två stycken rötter på en andra grads ekvation. Så det stämde ju med den teori vi har. Ska vi ta några från boken. 1249. Vilka nollställen har funktionerna? Och nu tar jag en av de här. A. Vi har en funktion fx lika med x minus 3. Vilka nollställen har funktionerna? Ja, för det första, hur många nollställen kan de ha högst den här? Ja, eftersom det är en första grads så kan jag ha högst ett nollställe. Och nollställen, eller rötter, hittar vi genom att sätta 0 är lika med x minus 3 och lösa ekvationen. Vi flyttar över 3an och 3 är lika med x. Så nollstället är x är lika med 3 alltså för funktionen. Sen 1251 så ska vi faktorisera andra grads polynomen. Och jag har tagit en här igen, b. Kallar vi den för qx. X upphöjt till 2 plus 2x minus 15. Vi ska faktorisera. Om man ska faktorisera så då börjar man med att lösa den här andra grads ekvationen. Där vi sätter det lika med 0. Ja, PQ-formel. X är lika med minus 2 delat till 2 plus minus. Samma sak. Fast upphöjt till 2. Och plus 15. Drar ut rotstrecket, rottecknet där. Så. Minus 1 plus minus. Roten ur, där har vi minus 1, upphöjt till 2 är 1, plus 15. X är lika med minus 1 plus minus roten ur 16 borde det där bli. Vi fortsätter här uppe. Vi hade minus 1 plus minus och roten ur 16 är 4. X1 är lika med minus 1 minus 4 är minus 5. X2 är lika med minus 1 plus 4 är plus 3. Så här har vi rötterna till andra grads ekvationen. Men vi skulle ju faktorisera qx. Och faktorisera betyder att här ska vi göra parenteser. Och i andra grads så blir det två parenteser här. Eftersom en rot var minus 5, så om vi då sätter x plus 5 här, det betyder att om vi har minus 5 där, minus 5 plus 5, det blir 0. Det vill säga parentesen ska bli 0. Och då skulle andra alternativet, då skulle den andra parentesen vara 0. Så då borde det stå x minus 3, därför att 3 minus 3 är 0. Och vi hade ju en 3 där. Så nu har vi faktoriserat det där polynomet. Andra grads polynomet. Vi kör vidare. Och så ska vi lösa den här ekvationen. Nu har vi en tredje grads ekvation. Och de är inte alltid så lätta att lösa. Det finns bara vissa givna
som man kan lösa. Och det är till exempel när vi har en x3, en x2, en x, men ingen siffra lika med 0. Därför att eftersom vi har x i alla så kan vi bryta ut x. Så. Och då kan vi se direkt att om x är 0, då blir det här 0. Så då kan vi säga att x1 är 0. Då är den klar. Då räcker det att vi kollar i parentesen sen. Om parentesen är 0, då kommer det också bli 0 hela uttrycket. Så vi löser den där. En andra grads PQ-formel. Minus 2. Nej. Nu försökte jag snabbköra här. Vi ska ta hela vägen. Plus 4, så har vi minus 4 delat till 2. Plus minus. Roten ur. Minus 4 delat till 2. Upphöjt till 2. Och så byttecken. Då tar vi plus 5. X är lika med. Minus 2 plus minus. Roten ur. Minus 2 upphöjt till 2 är 4. Snyggt plus blev det. Minus 2 plus minus. Och 4 plus 5 är 9. X är lika med minus 2 plus minus. Och roten är 9 är 3. Vi får x. Nu ska vi inte ha x1 utan x2 och x3. Eftersom x1 hade vi där uppe redan. Minus 2 minus 3 är minus 5. Och minus 2 plus 3 är 1. Så svaren vi får här, lösningarna på ekvationen är x1 är lika med 0. x2 är lika med minus 5. x3 är lika med 1. Och det spelar ju ingen roll vilken ordning vi ställer upp. Så!